Jag ska spara Men gillar ju också 28 dagar senare och sånt. Men det har alltså hänt någonting. Om man är gillar att läsa skräckböcker, om man gillar zombier, så plötsligt nu så lever man i en guldålder. Det har exploderat. Det finns hur mycket zombieromaner som helst att läsa. Och för 15 år sedan fanns i stort sett, kanske i Sverige i alla fall, ingenting. Jag tror att barn är intresserade av zombier för att det är de... Dels det är läskigt med döden och barn måste hantera döden för den finns omkring dem. Och det är ett sätt att göra det. Sen är det ju det är ett läskigt monster, det är mycket blod. Samtidigt som det inte riktigt är människor, så man behöver liksom inte känna den här empatin. Men jag tror att det är det. Men fascinationen över döden tror jag faktiskt är viktig. Ja, jag heter Herman Geijer och är zombieöverlevnadsexpert. Jag har haft kurser i att överleva zombiekatastrofen och har läst in mig lite kring zombier och överlevnad och katastrofberedskap. I sådana fall ska jag nästan säga att har du säkerhetsdörr och bor inte på första eller andra våningen, då är det nog bäst att stanna där i lägenheten. Så. Annars så skulle jag säga att det är bra att bege sig bort från staden, bort från där det finns människor. Det finns många hot mot civilisationen och samhället idag. Naturkatastrofer, pandemier, kärnkraftsolyckor och sådär. Så att jag tycker zombien är en bra metafor för andra typer av hot som vi möter i vår vardag. Och sen är zombien ett ganska läskigt monster också som jag tycker om rent skräckmässigt. Så där. Men ja, jag tycker det är intressant ur ett annat perspektiv också hur man kan se på zombien. Om man vill göra ett sånt här sår så är jag faktiskt ganska bra för första gången. Det här är ganska häftigt att ha ett sår. Man har liksom skurit sig på halsen eller någonting. Tycker ni att det är läskigt med zombies? Alltså jag är ganska gammal och nu har han i för sig död, men det var en kille som heter Michael Jackson som jag tror att ni vet vem det är. Han, när jag var 12 tror jag, så skulle de visa hans nya video. Och det var 13 minuter lång. Och det var en sån här grej som man stannade uppe hela kvällen för att man skulle titta på den här videon. För det var jätteviktigt så att man inte missade den. Det var inte så mycket skräck och zombisar som jag hade tittat på innan. Jag gillade inte så mycket sånt där. Jag var så rädd. Så när min pappa sen kom och sa bö, då började jag grina. Så läskigt tyckte jag det var. Och det här är sånt som man kan tvätta bort. Men eftersom det är rött och... Jag är ännu vitare än dig. Annars jag kollade på dig. Det gläste på paranormen, det var... Så har ni liksom synliggör varandra lite sådär på en gång. Det var äckligast på paranormen. Det var äckligaste på paranormen är att en zombie hade hakat där. Det är nästan inte hela tiden. Nej, det var inte haken, det var underkänt. Ja. Det var låtsasunder. Nej, men jag hade tagit oss. Ja, det var så. Kolla hunden. Ja. Eikä hiusakka eikä. Vi satte oss på trappan. Mm-hmm. Då börjar jag lite så här. Så gör jag dig först vit och dig först. Ja, lite så där skönt. Nästan. När du blir... Om 20 år då kommer du tycka att det här är okej. Jag vill inte ha på läpparna. Jag vill inte ha på läpparna. Inte på läpparna? Jag heter Jonny Berg och är en inbiten gammal skräckgubbe och bokmal. Mitt favoritmonster är kanske inte så föga överraskande, är zombier. Absolut. Och på andra plats spöken. När man är liten så det är ju den bästa åldern. Det är ju guldåldern där det är som att njuta av skräck, att utforska också sina egna gränser mellan hur läbbigt kan det bli. Och där tror jag att
för yngre barn att tanken på en zombie ändå är väldigt läbbig. Det är ju också sätt att lära sig kanske som svensk barn att förhålla sig till döden också. De flesta människor som växer upp i Sverige har aldrig sett en död människa. Det finns en massa i det här som också är exotism, som är etnocentrism, är rasism. Men ordet, det är det som är lite grann intressant här. Ordet zombie sprider sig genom den västerländska populärkulturen som den även den här tiden handlar om och får fäste hos oss. Och det förklarar ju senare när George Romero släpper filmen Night of the Living Dead 68. Trots att han andra använder ordet så är det ordet som folk automatiskt börjar använda. I de här berättelserna så kan man fortfarande helt klart alltså hitta influenserna från Haiti och de här föreställningarna om då att en människa, en häxdoktor eller en annan människa som hade fått receptet med ett pulver eller någonting annat kunde väcka döda människor. I vår fornnordiska mytologi så fanns den här varelsen som heter Draug eller Draugr. Jag kan inte uttala det korrekt på isländska tyvärr. Men det var fan en varelse som ofta var man, krigare. Och som återuppstod efter döden. Och var ruskiga va. De här draugarna, de bodde kvar i sina gravhögar och de ställde till förtret. De överföll människor som kom förbi och dessutom ofta så vaktade de en skatt. De kunde smitta andra. Och man kunde inte bli av med dem hur som helst. Man var tvungen att slå pålar i dem och hugga huvud av dem. Helst av allt så skulle de brännas och askan skulle spridas till sjöss. Det var det enklaste sättet för att garantera att bli av med dem. Eller gräva ner dem och tynga ner dem och fjättra dem. Så att de inte kunde ta sig upp. Och då fanns de ju fortfarande kvar. Men de var liksom oskadliggjorda. Ja. När man gjorde den här rullen. Dödsnö. Så var man inspirerad av just draugen. Och man kan ju hitta lite spår av det i filmen. Man kanske inte förstår varför just tyska SS-soldater blir draugar i Norge. Men de vaktar den här skatten. Och de lever på en specifik plats. Och när någon kommer och stör. Då jäklar. Det blir jobbigt. När man ser kanske den här stora zombier med en tusental zombier, då är det inte så uncanny, då är det bara äckligt som vilka monster som helst. Men om det är ens brorsa som har blivit smittad och som man ser sin bror och det är brorsan, fast ändå inte. För han ser liksom konstigt ut, äckliga ögon och morrar när du kommer nära. Det är uncanny, det är lite otrevligt för att det är det välbekanta som blir fientligt till skillnad från en historia där kanske det är gröna gubbar från yttre rymden som kommer hit för att äta upp oss. För de är inte välbekanta. De är monster från första början. Så. För oss så är det ju också ganska rejält fast vi sitter i trygghet. Men vi läser om Ebola och det finns allt möjligt att oroa sig över. Pandemier och fågelinfluensan. Och allt vad det nu är. Och HIV-smitter och gud vet allt som man kan oroa sig över. Och det här har ju liksom zombiegenren sugit upp. Den här både rädslan för sjukdom och alltså att det som är det farliga, det är andra människor. Det kan vara din mamma. Det kan vara din granne. Liksom det är den här inre fienden som också Herman pratar om. Thank you.